Now don't ask me come. Jag tycker den här lilla presenten förtjänar lite mer faktiskt. Stockholm, 5 oktober 2013. Kom ihåg det datumet för att... Det var det datumet som vi skrev revolutionerande historia i Sverige. Kom ihåg det! Kom ihåg det! Det är någonting väldigt, väldigt värt att minnas. Det här är inte bara för mig, för att vi tycker att det är kul att spela musik, utan det här är för att förändra på någonting som har varit samma i flera hundra år. Okej? Vi skapar historia i Sverige idag, förstår ni det? Inte bara i Sverige, i Europa, i världen. Och jag är så himla glad att ni får vara med om det. Och att ni hjälper oss att göra det. För utan er så kan vi inte. Det är allt. What's up, everyone? What's up, Sweden? You're having a good time? You're having a good time? No, that's it. You can do better than that. Show me how much you love him! I love you guys. Okay, now show me how much you love him! He came... He came all from Japan just to play for you guys. Show him what Sweden's got, okay? This is Sweden! Sverige! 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 Mer, Sverige! Ännu mer, Sverige! Annexet! Mycket bättre. Sverige!
た季節は通り過ぎて見上げた夜空には変わらない、あの日の君が笑う。消せなくて儚すぎて君の名を叫び続けた。愛しくてまた会いたくて、僕の声聞こえますか。桜散る花びら捕まえて、君のかけら抱きしめた。涙どれだけ数えてみても、あの日は見上げれば寂しそうだ、毎日の星空がきしめ、二度と二人離れないように、君の足元を照らしよう。届きそうで届かなくて、それだけど伸ばしても遠すぎて壊れそうで、僕の涙見えますか。桜散る花びら捕まえて、君のかけら抱きしめた。Mm-hmm.